Mitt namn är Malin Nyman och jag är mamma till en flicka som har diabetes typ 1. Jag heter Stig Mattsson och jobbar som dietist. Får alla barn i Sverige den hjälp de behöver med sin egen vård när man har diabetes typ 1 när man går i skolan? Hur gör vi för att undvika höga eller låga blodsockervärden? Under hösten så kommer vi att föreläsa om hur det faktiskt ser ut på våra skolor runt om i Sverige. Måste man äta en speciell kost för att få till en bra blodsockerreglering? Målet med de här föreläsningarna är att öka kunskapen i samhället. Men framförallt att öka säkerheten för våra barn med denna diagnos. Så håll nu utkik efter en stad som ligger nära dig, så ses vi där.